Om du är på jakt efter en robust antenn för ett speciellt frekvensområde som gärna ska vara rundstrålande, ja, då kan Command D-serien vara något för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Command D-serien är en dipolantenn som är byggd i robust plastmaterial. En glasfiberarmerad plast som är förstärkt med andra ord. Antennen är helt ingjuten i ett plasthölje och det här gör att om till exempel is och snö samlas på antennen så har inte isen och snön direktkontakt med antennens antennelement. Och därför så kommer is och snö inte att påverka driftsegenskaperna hos den här antennen. Den kommer att ha samma antennkaraktäristik oavsett hur mycket is det ligger på den. Den antennen har ett robust aluminiumfäste och det här aluminiumfästet, det kan då användas för att fästa den på till exempel en antennmast. Då använder man den här typen av rostfria klammer som också medföljer. Och sen finns det då självlåsande nylockmuttrar. Just den här modellen, det är en dipolantenn, vilket innebär att den är runtstrålande. Och den här har en något liten förskjuten strålning åt det hållet. Men i princip så kan man säga att den är helt runtstrålande. Man kan sätta två stycken antenner monterade på samma antennstolpe på det här sättet och då få en något kraftigare effekt. Och det är också en styrka med de här kommandantennerna. De är små och de är kompakta och de är lätta att montera. Antennstorleken beror lite grann på vilket frekvensområde man vill använda den på. Antenner för riktigt låga frekvenser, de är avsevärt större och den här då som är runt 900 MHz, den är väldigt liten och kompakt. Den här antennen, den har jag själv jobbat med i 25 år typ och jag vet att den här antennen fungerar i många, många år i fält. När det kommer till installation utav Command D-antennerna så är det ett par saker du ska tänka på. Det ena är att du ska bulta fast den på en antennmast som har en diameter på 40-60 mm för bästa prestanda. Och det är viktigt då att antennmasten, den är lite högre än antennen. Och det kommer också att skydda den här både mot indirekta åsknedslag och sen så kommer den ge den en bättre karaktäristik än om antennmasten slutar i jämnhöjd med det här fästet. I övrigt så är det viktigt att du förseglar den här antennkontakten till din antennkabel med krympslang. Antennen levereras med antingen en TNC eller en kontakt. För mer information om Command D-serien så besök vår hemsida www.induo.com. Tack för att du lyssnade.